Jimmy Högberg står jag här med. Ni är ute på Lanna Lodge de här dagarna. Kan du berätta lite om upplägget här? Ja, vi jobbar ju med målsättning och den typen av diskussioner. Framförallt, och sen har vi ju på den mer medicinska sidan och fysträningssidan haft chans att sitta ner och prata spelare och prata upplägg och lära känna varandra och snacka ihop oss om olika saker. Så det var ett jättebra tid för det. Och sen har vi kunnat köra ett fyspass här nu då. Uppe här i deras jättefina lokaler. Och det fanns en bra yta här bak. Vi kunde vara och jobba med lite snabbhetsmoment och förflyttningar. Som ligger mycket i mitt tänk. Inte bara styrka utan även liksom, ja, snabbhet fram, bak, sidled och så vidare. Så vi hade möjlighet att göra ett bra pass här tycker jag. Jag är generellt väldigt nöjd med grabbarnas inställning, attityd, mindset. Brukar jag prata om till träning liksom. De är duktiga på att ta åt sig av instruktion. För att det är mycket tekniska moment och tekniskt krävande detaljer. Många övningar är nya för dem. Och jag måste säga att jag är både imponerad och liksom av deras förmåga att ta till sig av instruktioner. När jag säger någonting så lyssnar de, förändrar och då blir man bra till slut. Då blir det jävligt bra. Ja, jag tänkte kommentera, du är ju ny i ÖSK här nu. Vad säger de om grabbarnas fysiska status så här långt? Ja, vi har gjort en del tester och tittar vi på uthålligheten så behöver vi höja den. Så är det bara. Deras förmåga att ta till sig instruktioner är riktigt bra. Deras attityd till träningen, till uppgiften, till att jobba den i den grå vardagen som är elitidrottarens liv, tycker jag är väldigt bra hittills. Så jag är väldigt överraskad över helheten. Sen finns det detaljer i deras atletiska kompetens som behöver bli bättre. Och där är uthålligheten en del som vi kommer att fokusera på extra och jobba med såklart. Och hur jobbar man extra med den? Man måste hitta den nivån de befinner sig på och måste utröna vad deras styrkor och svagheter är i deras uthållighet. Och sen får man börja lite mer grundmässigt och sen får man höja efterhand så att man inte går för snabbt fram här. Alltså, vi har ju ändå en försäsong som är några månader här. Och med smarthet, vecka för vecka liksom. Vissa veckor tuffare, vissa veckor lättare. Hitta en stegring i deras träning och på så vis deras kapacitet. Ja, nu är det bara ungefär en vecka kvar till första träningsmatchen här. Hur ser upplägget ut när det gäller fysträningen för matcherna och sådär? Vi har ungefär 6 veckors tid här nu när vi jobbar med lätt, medel eller tuff vecka. Kan man säga intensitetsmässigt. Där man inledningsvis på en försäsong måste vara lite försiktig så man inte drar på sig en massa skador. Det är lätt hänt. Man har varit vilat lite grann här under jul och nyår och så vidare. När vi kommer in i matcherna sen så kommer rytmen och periodiseringen se ut lite annorlunda. Då blir det mer mellan varje dag som vi har tuffa pass, lite lättare pass och så då när matcherna kommer igång. Och sen kommer vi använda matchen som en del i träningen. Och då kommer vissa kanske spela mer ibland och mindre ibland och då får man anpassa träningen efter det. Ja. Sen också. Ni har ju varit ute i Tublilundshallen och kört varje tisdag och torsdag. Är det någonting man kommer fortsätta med? Ja, det är meningen. Vi har med glädje fått en jättefin friidrottshall i Örebro som ska utnyttjas av oss elitlag. Så är det bara. Det finns jättefina möjligheter. Och där kan man kombinera då löpningar med snabbhet, explosivitet, förflyttningar med styrka och hopp och andra saker. Så att det är väldigt bra förutsättningar att kunna vara där. Och sen kan vi komplettera det med andra gymträningar, kanske som detta här då, vid olika tillfällen. Men 2 dagar i veckan på eftermiddagarna är vi där i grundpaketet än så länge då. Om man tittar på dig själv då, nu har du kommit in i ÖSK, hur trivs du? Trivs jättebra. Känns proffsigt och tränarteamet här känns ambitiöst, noggrant. Vi jobbar tillsammans med detaljer. Diskuterar, vänder och vrider på saker. Har en argumenterande miljö som jag gillar. När man lägger fram någonting och sen så får man argumentera för det. Och det är inte en person som sitter med någon facit utan vi hjälps tillsammans åt med att hitta vår väg. Hur vi ska jobba 2013. Så även om det är jag som jobbar med fysen så hjälps vi åt med att hitta olika inputs utifrån våra olika kompetenser så att säga. Så jag är riktigt, riktigt nöjd med första tiden här. Väldigt nästan övertänd känner man ibland när jag vaknar på morgonen. Känns jättebra.